idag när vi ändå går förbi så gör vi ett litet besök på ICA Centrum också. För här bjuder de på plättar och sylt. Berätta lite mer om detta fantastiska. Ja, idag gör vi en pannkock och plättesmet som vi har receptet på här. Det enda som skiljer sig från ett vanligt recept är väl att jag använder gårdsmjölken som är producerad ifrån Borgstena. Ifrån våra bönder där som är lokalproducerat. Så det är väl den enda skillnaden där i alla fall. Och sen steker jag på lite plättar här i mitt 150-åriga gamla plättlägg. Väldigt trevligt för att få de här runda, fantastiska, fina. 150 år, då måste de ju bli otroligt goda. Oh ja, det är inbränt och klart det här. Så det känns jättebra. Mm. Så det är roligt. Och sen så är det bara färdigt producerat här till mina kära kunder som får provsmaka. Med lite grädde, jordgubbssylt och lite färska jordgubbar till det. Mitt i lunchen, så man behöver inte äta lunch ute utan man kan komma till ICA. Det går alldeles utmärkt. Och imorgon har jag tänkt att bjuda på en chia-pudding. Då är ni hjärtligt välkomna. Och här kan man även provsmaka mjölken som den är. Neutral. Varsågoda där. Vi kommer tillbaka. Ni är välkomna. Varsågoda och smaka.